Cheche fam, skal vi också gå igenom. Vi ska förenkla och vi ska titta om det är en konjugat eller kvadrat. Så om det är konjugata, då använder vi konjugatregeln. Om de är kvadrater så använder vi kvadrat. Vad heter den? Kvadreringsregel. Jag ser här, se. Det känns att jag har gått igenom det där redan. Vi börjar här. X upphöjt till 2 minus x plus 4. X minus 4. Och så tar vi, är lika med x upphöjt till 2, de är konjugata. Så minus skriver jag x upphöjt till 2. Och så produkten för det första och produkten för det andra. Det är 16. Så har vi x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2 plus 16. Det är minus där före. Och den här är 16. Tar är b. Tar en handpenna. B. Har vi x plus 6 upphöjt till 2 minus x minus 5 upphöjt till 2. Båda är kvadrater, så vi använder kvadreringsregeln. Okej. Kvadreringsregeln säger så här. Att vi tar kvadrat för det första plus 2 gånger första. Multiplicerar med det andra också. Vad har hänt nu? Första först och den andra. Och sen kvadraten av det sista. Eller andra termen. Minus. Just det finns minus också. I parentes. I stort parentes. Så har vi också x upphöjt till 2. Minus 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5. Plus 5 i kvadrat. Så. Sen förenklar vi. X upphöjt till 2 plus 12x plus 36. Minus i parentes fortfarande så har vi x upphöjt till 2 minus 10x plus 25. Förenklar vi ännu mer så har vi x upphöjt till 2 plus 12x plus 36 minus x. Det finns negativ här, så det blir negativ. Och sen negativ gånger negativ, positiv x. Negativ gånger positiv, det blir negativ 25. Förenklar vi ännu mer den här och den här är 0. Så har vi 12 och 10, vi har 22x. Så vi har 36 minus 25 plus 11. Se, det känns bara som jag har gjort den, men det har vi inte gjort egentligen. Där är C. Vi har 25 minus 5 minus x. Och sen 5 plus x. Det här är konjugata. Det ser jag nu. Så 25. Produkten av dessa. Så får vi negativ 20. I parentes 25 och sen produkten av de x-termerna minus x upphöjt till 2. Sen förenklar vi 25 minus 25 plus x upphöjt till 2. Så på grund av den negativen så den blir 0 så har vi x upphöjt till 2. Tror jag klarar mig med det utan att fixa för att minska dem. Och då tar vi det med en annan penna. Tar den här penna. Det. Okej. 3y upphöjt till 2 plus 2. I parentes 3 plus y. Multiplicerar med 4 minus y. Okej. Och det här är lite svårare än vanlig då. Om man säger så. Så vi är lika med. 3y upphöjt till 2 plus. Vi måste multiplicera in.
Den här tillbåda så har vi 12 minus 3 och sen även den här. Den här vi multiplicerar in tillbåda. Det här är ingen regler, den gamla regel som vi ska använda. Så har vi plus 4i minus i upphöjt till 2. Och då kanske är vi redo, kanske nej, inte än. Plus, vi ska multiplicera in den här nu. Allt. Så har vi 24. Det är positivt, så vi behöver inte tänka på tecken just nu. Minus 6i. Plus 8i. Minus 2i upphöjt till 2. Då har vi, blir den då? Så har vi den här. Och den här. Så vi tänker på den. Så har vi i upphöjt till 2. Sen vi har de i-termerna som ni ser nu. Använda i-termerna. Den och den. Och då får vi negativ 6i plus 8i. Får vi positiv 2i plus 24. Det är inget mer att kan göra med 24.